Ja, det här med utematen, ute eller innematen. Det här med att begränsa sig, det har kanske inte varit min grej någon gång. Så att vi brukar göra utematen inne och innematen ute. Jag tycker att man kan liksom göra samma mat men man serverar den på olika vis. Det är ju råvarorna som bestämmer vad man kan göra med den egentligen, och väder såklart. Men annars så är det så där att man blir också kreativ när man kanske inte har det här hela fullutrustade köket och så har du liksom 2 grytor och en tång liksom. Då är det, ja men då får du göra så här. Så man lär sig också saker när man lagar mat utomhus, och sen så när man ska förmedla det och ta det in igen så kanske man måste förfina det på något vis och servera det på ett annat vis. Ja, det är sånt som jag blir inspirerad av. Vi har lite olika samarbetspartners när vi tar med oss gästerna ut i naturen. Om man ska kalla det kurs eller inspiration. Det är väl en liten blandning där. Vissa kan ju ganska mycket men vill lära sig några sorter till, och vissa är där för att de vill lära sig vad man kan göra med det. Vi har kurser på våren och på hösten. På våren går vi ut och plockar det vildplockade skafferiet som våren ger. Så vildplockat är ju mer än mat. Men jag tror också när man kommer ut så ser man också lite vad naturen har att ge, och man får en helt annan respekt för naturen. Och jag tror att på så vis så kan man visa på ett annat sätt hur man ska respektera naturen för att du får mer än den ger. Keep it simple, liksom. Lär dig 1, 2 eller 3 saker att plocka. Eller ta med dig någon som du känner som kan det här, och så går man ut så det blir lite extra krydda på promenaden. Det som man också ska tänka på, det är ju att man måste alltid kolla vad man får plocka, och med det här med allemansrätten, det måste man ju ta reda på för den är ju olika lite vart man är. Så det är också viktigt så man vet vad man kan göra, och så ska man alltid vara 100% säker på vad det är man plockar. Är man osäker så kan man hellre lämna det, tycker jag. Ett bra sätt att komma igång med utematlagningen på, det är väl att göra det så enkelt som möjligt. Förbered så mycket som möjligt hemma. Gör så att det bara kanske ska värmas upp, och servera det på något roligt sätt. Tänk också kanske på att man liksom inte har bord och stolar ute, så man kanske kan äta en del i handen. Så att gör det så enkelt som möjligt, inte så många komponenter. Kanske någonting som kan göras i en gryta. Ja, man kan börja där. Förbered så mycket som möjligt hemma, och tänk väldigt enkelt.